Jag har ju bättre disciplin än dig. Ja, du är egentligen snabbare. Så jag är ju bäst och snabbast här. Så ni vet det. Nu kör vi! Ni får inte springa fort för att jag är level 1 häst. Vi tar den här vägen. Idag är det ju Linus som är lite outsider. Aj, oj, oj, oj. Jag vill inte vara först. Vägen. Oj, men gud, det är bara så här. Här är jag. Men gud, fan. Jag har ju faktiskt 2008. Oh my god, jag måste skicka bild. Kolla min katt. Jag skickar dig i Discord. Hon sitter och stirrar på mig. Stirrar på mig? Var skickar du? Hitta. Alltså, har du ett kattplad i ditt rum? Kom hit. Ja, men hon har ju steriliserats så att hon får inte... Du kommer aldrig fram! Vart är allihopa? Jag har tappat bort allihopa. Jag har haft ett problem här på vägen. Gud, nu kom lagget. Nu kom lagget. Är det bara... Vart då? Tre hästar? Nej, det är fem. Sex med fem. Den. Fem. Hallå, vi har det är fem. Det är fem. Jag hade redan till fått pinta först. Okej, okay. Då tyvärr lite här. Jag vet inte vad vi är. Nu är det lite fortpinta så ses vi där. Transport. Hallå. Nej, men ta inte transport. Vi ska rida men jag tappar bort det. Kolla, nu rider du fel igen. Varför är det så just det. Jag glömmer alltid. Ja, de två snabbaste är de som sa att de var snabbaste är längst bak. Det är nästan vi som borde ha tävlingslaget istället. Ja, våra fluffhästar. Gud vad söt den här hästen är egentligen. Nu känns det verkligen som du bor i skrigen. Okej. Okay. Nu så här, jag blir som en viking. Du har den viben liksom. Nej! Oh my god, jag överlevde också. Hej då, spela Leopard Yard. You're ignored now. Nej, jag ignorerar Emma. Den har lite den ser typ naken ut. Nu kolla svansen, det är deep dye. Den har varit hos frisör. Jag har sett många har den här, så den har varit väldigt fin på bilder. Den var jättesöt. Nej. Den är jättehemskt. Nej, jag tyckte om den här. Jag ska gå härifrån. Ja, jag vill inte titta på den. Min brorsa har ju corona nu. Vart, vet du vad jag vill göra? Vad vill du göra när han har corona? Ge dig en kram. Hon vill ge dig en kram. Åh, vad snilt! Va? Men, va? Men jag vill ju vara sjuk. Fattar du inte? Ah. Ja, de satt sig på att bli sjuk. Jag trodde först inte du fattade. Jag bara, jag var såhär... Nej, jag vill inte ha i skolan. Åh, har ni redan rätt nu? Varför står ni där borta? Nej, det är där hästen är. Jag vill inte se den. Oh my god, Koda, du har råd med transport. Då kör vi. Nej, vi rider. Nej. Jo, kom igen, kom igen. Vi ska rida dit. Det är så det där soundet på TikTok. Yeah. Jo. Nej. Det här. Du. Tittar inte ni på TikTok eller? Nej, Emma, vi lever i stenåldern. Vi har inte samma for you page. Så var vi på amerikanskt i Abbo. Ja, Abbo. Ja, vi mördar om det. Alltså man bara... Okej, då är vi framme. Okej, let's look at the first one. Den här var fin. Den var väldigt fina ögon. Den var fina ögon. Första gången jag såg den här gjorde jag typ dåligt. Jag mår jättedåligt. Det är mögel. Nej, jag gillar den. Den här är jättefin. Den är mögel. Den har mögel. Vadå mögel? Bakterier typ. Såhär, Stockholm. Det här är lilla gubben. Den här ser som Pippi Långstrump. Nej, vad heter den? Jag sa ju det, lilla gubben. Den hade så gulligt ansikte. Den här var väldigt fin. Den här har som är vit och som har svart man och som är brunögd och sen har den en tunga som är rosa. Okay, jag gillar inte hästar som har typ samma färg på man och vad heter det, kroppen typ, pälsen. Jag gillade båda de här två men jag har redan bestämt mig för den här. Så att... Fast jag skulle typ kunna köpa den annan. Fast jag kan tänka mig att jag kommer tycka den är ful när jag väl har köpt den. Men den här skada är så lite fin. Hon ska provrida. Det här är en kåda häst, det ser jag ju. Kåda springer runt första galningen på fötter. Oj, har du redan köpt? Nej, alltså jag kan inte köpa. Sjukdomhästen, den kan man inte köpa. Alltså, jo, men den ska jag köpa. Jag gillar den. Jag gillar den här bakifrån. Alltså, nej, jag ska ha... Jag vill också ha... Hallå. Alltså stockholmaren. Det finns en knapp struppel i spelet som också folk tyckte så lite sjukdomaktig ut. Men jag tyckte den faktiskt var fin. Jag köpte den. Jag har tre stycken. Oj, tre. Oh my god, jag vet vad den ska heta. Jag vet inte vad min ska heta. Nej, så. Du har den här bättre. Jag vill ha båda två. Jag köper den här.
Hallå, jag gillar den här svarta för den hade lite så här färgstängd på sig. Vad ska den heta nu då? Hallå, eftersom att alla köper den här, då får du också köpa den när man kommit. Va? Men jag gillar den. Ja, men låt Emma köpa vilken som helst. Du får inte vara med. Jag vill inte vara som alla andra. Okej, gå tillbaka då. Gå och köp den. Ja, vi måste bara titta på den igen då. Nej, den du köper tre hästar. Oj, men nej, alltså jag gillar denna. Linus, vilken är det du redan har köpt? Jag köpte den bruna. Den här som jag har? Kommer jag ja, precis. Sen så vill jag köpa den här som Arre säger trypofobi. Den här? Ja, precis. Finns det inte något som heter Botanic Garden? Ingen aning. Botaniska trädgården? Ja. Ja. Jag ska döpa den till det. Ska vi köpa nu då? Jag har valt ett namn nu. Vadå? Jag med. Waynut. Gud, min röst. Jag ska döpa den här till Botanic Garden. Min heter ju då Juniper. Jag är bra på att räkna till tre. Nu innan vi köper ska jag jag gillar den här sådana hästar som har väldigt varm. Åh, oh, vad gulligt! Jag den här har. Min häst heter Marsipan. Oj, förlåt. Tyst. Alltså, jag ska försöka förklara någonting här. Du förstår jag inte. Jag pratar inte. Alltså. Hör du inte det, eller? Någon har den hästen här borta. Jag ska titta på den. Ah, ja, jag är helt klar med att prata. Har ni hittat några namn nu då? Mm. Ja. Okej, okay. Just är min du? Min bruna, okej. Okay. Jag är Botanic Garden. Ja, okej. Arre, du då? Waynut. Walnut, fast aha. Engelska. Och din då, Emma? Varför frågade du mig sist för? Ja, men förlåt, du är Linus. Okej, min bruna. Min bruna heter Alfa. Mm-hmm. Och min svarta heter Marsipan. Oj, vilket opersonligt. Men, är det opersonligt? Waynut var personligt. Ja, hallå, Botanic Garden är jag gillar mitt namn. Det är bättre än Rose Rose, liksom, vad fan är det? Vilken häst har du döpt till det? Finnhästen. Let's go, guys. Okej, min ska heta Jasper. Ja, okej. Det är någon räknar nu. Vem heter det? Okej. Ett, två, tre. Jaha, oj, nu köpte samtidigt. Jag bara så här. Men du är såhär konstig. Vad söt den här var, jag där. Är du redan hemma, Linus? Men ja, jag är i Steve. Linus, du får andas lite. Mm-hmm. Jag andas lite, lilla vän. Hej, Kara Kolder, du är hemstall på mitt ställe. Mm. Var ditt? Jag flyttade hit före dig, tror jag. Nej, det gjorde du. Gjorde du det, jag ingen bor med mig. Gjorde du inte alls. Joho, jag har bott i Figrov. Jag gör det verkligen den här outfiten. Vilken komplimang. Oj. Emma. Storrökan. Lökan. Nej. Rökan. Ja, ah, är du det? Nej. Ta era nya hästar och gå och åk till Figge. Figge. Min häst ser ut som en maskin. Det känns som att ni inte hör mig. Jo, vi hör dig. Vi bara överröstar dig. Vad originella ni är som har samma häst, eller? Ja, men jag gillar det bara basic. Ska vi kolla på man tillsammans? Jag ska lite köpa. Men jag har ju en outfit. Det var ju kloppar. Har ni kläder på er? Oh my god! Det finns en tofs frisyr! Men alltså, vad kollar ni utan? Alltså, vi ska kolla tillsammans! Det finns flätor! Nej, alltså. Kolla. Nej, alltså, jag är arg på er nu. Det finns slingor! Det finns slingor också! Alltså, jag ska ha flätorna till 100%, alltså. Den ska vara Pocahontas, eller vad det heter. Pocahontas? Vem var det som sa Pocahontas? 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 Säkert kort. Alltså, på riktigt. Nej, det var min. Jag ska ha den här. Kolla hur flätorna rör sig. Det tyckte jag var fint. Original. Det är bra att alla tar olika, tycker jag. Saknar inte vi någon nu, eller? Jo, Emma. Emma, vad tycker du? Kolla på min svans. Kolla på svansen. Som hästen kissar på sig. Det är inte alls. Kolla på min svans då, kolla. Den är en toff. Nu ser jag. Åh, vad gullig. Ja, den var söt. Nej, den har ju toffs i svansen. Den var söt. Jag tycker väldigt mycket om den här hästen. Alltså, hörru, det här går inte bra. Vi pratar exakt, alltså, två stycken pratar samtidigt varje gång någon säger någonting. Det är aldrig en person som säger någonting. Jag kan säga någonting. Emma, kollar du fortfarande på man, eller? Ja. Oh my god, Emma, du köpte mögelhästen. Ja. Emma, stå still. Jag vill se din häst. Stå still. Oj, jag känner mig attackerad. Jag vill också ha mögelhästen. Den ser obehaglig ut. Nej, den var söt. Ja, då behöver inte du titta på mig. Och så, alltså, jag tycker den var fin, Emma. Liksom. Mm, tack, Korda. Den går med stolthet. Det kan jag se. Det kan jag se. Korda, varför är du snabbare än vad jag är?
för att I'm on X Games mode. Oh, jag flyger. Vi har ju tävling ikväll. Ja, just det. Hur känner ni för tävlingen, hörni? Det är första gången jag möter Emerald Champions. Just det, du fick inte vara med förra gången. Just det, jag bytte ut dig mot Linus. Ja. Ja, det gick ju bra. Men hallå, det var nära att du fick lite faktiskt. Ja, precis. Det kunde blivit bra om inte Linus hade failat. Nej, men du skulle faila över två gånger och den andra personen också. Ja, vi båda två failade. Det var så hemskt. Ja. Det var precis när jag såg att hon hade failat. Jag bara, shit! Det är två sekunder kvar till kontrollen. Missade du första kontrollen? Ja, för jag tog den där dumma genvägen som inte funkar så hårt. Vad hände sen då? Varför... Sen så hoppar, alltså man hoppar, när man hoppar, jag kan inte prata. Du kommer inte över andra hoppet. Nej, precis. Jag kommer över hoppet, men jag hamnar för långt åt vänster, så jag kommer inte åt kontrollen ändå. Nej, alltså jag är ju taggad alltså, för det är så här. Ja, men det var ju ett tag sedan vi mötte Emerald Champions också. Det är jättekul. Mm. Eller inte kul. Och när vi har tränat mot dem har jag ju vunnit några gånger. Liksom. Det kan ju hända så mycket på spring, något. Spring! Men ingen ska jag ringa min pappa. Redan har jag ringt innan min omgång. Var vänlig, försök igen. Ja, jag glömde 8. Så jag orkar inte levla mer. Jag kommer aldrig levla upp den här hästen. Den kommer få ruttna. Arre. Va? Vad heter de där chipsen kotten gillar? Du tror att jag ska veta det eller? Men varför? Va? Här har vi säsongens tävlande, everyone. Nej, inte den här säsongen. Nej, förra säsongens tävlande. Och hon är jättebra. Det springer en älg i Knalleland. Jag är ju yngsta liksom. Är vi det? Ja, vi ska bli 17 snart. Vänta, en liten. En är 17. Kåda ska bli 18. Och Elinus ska bli 20. Och Arre då? 19. Aha, alltså, oj. Fattar ni att jag har lämnat tonåren i år eller? Det är ju helt sjukt. Jag hade verkligen ingen aning vad Arre var för ålder. Så jag tänkte ju någon helt annan ålder. Jag trodde du var yngre. Det. Trodde du var yngre? Ja. Men det trodde du också, Jose. Jag tänkte såhär, 06-07 kanske. Nej! Va? Hur länge har ni trott det? Vet du, fick ni precis reda på att Arre är 03? Nej, det jag vet inte det. Jag är ju... Men jag vet inte. Jag har inte tänkt på det. Vadå, har du trott att jag är 07 också, eller? Nej, men du låter snäll. Nej, kanske inte jag sa det. Va? Jag liksom säga att... Va? Det, alltså gud, nej. Eller lova att inte ta illa upp. Kan du lova det? Ja. Du är ju mer såhär 25. Jag är mer åt det hållet liksom. 20 liksom. Va, Linus är ju ungdomlig. Ja, men alltså man skiljer från oss. Man hör så Linus röst att hon är liksom en annan generation. Hallå, det har kommit repgrimor. Jag älskar Star Stable. Star Stable. Jag älskar Star Stable. Jag tappar bort min kossa. Heter Western Haltern 355? Western Haltern. Heter den? Vad? 533 Western Haltern. Emma, vad har du på dig för kläder? Vad menar du? Vad är det för skönprat? Men jag bara tog någonting. Jag slutar mobba mig så mycket. Mm. Jag är i corona så gå lite från mig. Oj, har du corona nu? Okej. Nej, det vet jag. Jag ska ställa mig. Men vad du sa ju. I alla fall. Är vi klara nu? Hallå, vi försökte göra Nutella-pizza igår. Men alltså. Men. Alltså, kolla Arre. Vad för tanta? Ingenstans. Jag orkar inte. Bow. Tom heter hon back, bow. Så kan ni släppa. Det ser ut som att du har jättemycket curves på din curves. Har jag curves? Varför ser jag ju helt sjuk i huvudet ut? Ner i marken och ser helt efterliv. Ögonen är läskiga. Ja, precis. Hon är ju besatt. Jag är rädd. Nu vill jag inte stå stabil. Gud, alltså det här kan ju skrämma barn. Alltså, hur fan tänker de? Jag får ju mardrömmar. Mardrömmar? Emma, sjung nu där. Bara, sjung nu. She told me to back up.
bow. Så på on his lap. A bow. Boy comes som någonting. A bow. I'm from the countryside. Alltså just det enda jag hör från dig är det här. Jag har snusande för din mick.